Vid en brand är ofta den första släckningsinsatsen avgörande. Men ett återkommande problem är att brandsläckarna är för tunga för många människor, då de kan väga upp mot 15 kilo. Den mobila upphängningsanordningen från Progressive Safety är lösningen på problemet. Den har utvecklats i Sverige i samråd med räddningstjänsten och säkerhetschefer runt om i landet. Den mobila upphängningsanordningen gör att alla som vistas på er arbetsplats och i era lokaler har möjlighet att hantera brandskyddet för att kunna utföra en räddande insats. Scandic Elmia valde att installera totalt 50 vagnar på hotellet i Jönköping. Vi på Scandic Elmia har valt att ta in den mobila upphängningsanordningen för brandsläckare. Detta har ökat tillgängligheten på vårt brandskydd och därmed också ökat säkerheten för hotellet, personal och gäster. Vagnen monteras enkelt upp på väggen med hjälp av en monteringsmall. Släckaren placeras på vagnen och med hjälp av hävarmseffekten får man ner brandsläckaren från väggen utan att behöva lyfta eller bära den. De flesta personer, oavsett fysisk förmåga, ålder eller funktionsnedsättning, får på ett snabbt och enkelt sätt med sig brandsläckaren till branden genom att rulla den på vagnen. Eftersom det är viktigt att släckningsarbetet börjar så snabbt som möjligt kan man spara avgörande tid genom denna smarta lösning. Man slipper ju alltså bära släckaren, utan man tar helt enkelt vagnen från väggen och rullar den på de här hjulen bort dit man ska släcka. Sen när man angriper elden så är det bara lossa, man drar ut sprinten och så lossar man den här slangen. Så kommer man upp en nivå, så du behöver inte lyfta släckaren även där. För det hänger på så här, man släcker en brand så är det ju att släcka i basen och inte angripa lågorna ut främst, utan man börjar längst ner och släcka. Den mobila upphängningsanordningen passar alla sorters innemiljöer och rekommenderas bland annat till offentliga verksamheter, vårdverksamheter, hotell, butiker och kontorsmiljöer.